Det viktiga är att man tar kommando över sina levnadsvanor. Vi ser att många människor går lite på autopilot. Och här handlar det om att bestämma sig. Ta ett aktivt beslut. Att nu, jag dricker för mycket, jag måste ta tag i detta. Och sätta upp ett mål. Jag ska inte dricka mer än si och så många glas på en vecka. Och jag ska inte dricka mer än si och så många glas vid ett givet tillfälle. Och sen följa det, alltså göra en lite fyrkantig men ändå regelbunden registrering varje dag. Skriva in i telefonen eller på en almanacka eller på så vis. På så vis få en bild av hur det faktiskt blir. För då har man en målsättning. Och då ser vi från forskningen det som är fascinerande. Att de flesta människor kommer ur ett problemdrickande för hög konsumtion genom att göra på det sättet med egna krafter. Ofta tar de hjälp av sina närstående och berättar att nu måste jag skärpa mig lite och dricka mindre. Och få hjälp att göra det.